ändå. Mm. Alltså, jag har inte så jättebra. Nej, alltså. En gång? Ja. Skogen är hemma. Nej, 15 mil i skogen är en dag. Ja, ja. Det gick rätt så bra. Ja. Så det ska nog bli bra. Själva kopplingen var bra ska nog bli bra. Jag kallar ju skolan för nybörjarskolan. Jag har ju haft jävligt många nybörjare som har stått på benen. Tjejer, vet du. Fan, vad det tyckte de på. Jag vet inte vad fan är kopplingen.
てるなと思う。Och med fruga hon är likadan. Ja, där går du undan i svängarna. Hennes kurvor har modet befalls. Ibland har hon midja så smal som en vidja. Ibland har hon ingen midja alls. Ja, där går du undan i svängarna. Som man vet aldrig vad man får se. Från morgon till kvällar hon skiftar modeller. Så jag hinner inte hänga med. Ja, tanten hon har sina sidor ibland, fast hon ligger förstås. Hur är det? Ja, det är det. Det är det.